Klassificering är en viktig del inom parasport. Utan den är det omöjligt att tävla på lika villkor. Det avgör vem som kan delta och delar in de aktiva i olika klasser. Personer med funktionsnedsättning som inte kan delta i Paralympics kan fortfarande ha stor glädje av idrott, men inte ha just Paralympics som mål. Idrotterna har olika klassificeringssystem, men målet är alltid detsamma. Att funktionsnedsättningen ska ha minsta möjliga påverkan på resultaten. Klassificering kan verka komplicerat, men det är människor också. Inga paraidrottare är helt lika. Utövarna kan se olika ut. Varje klass har en mångfald av funktionsnedsättningar. Klassificeringsprocessen. För att klassificeras ska utövaren lämna in ett hälsointyg, göra funktions- och idrottsspecifika tester och observeras under en tävlingssituation. Den aktive ska göra sitt bästa och ge en verklig bild av sin funktionsnedsättning. Man kan ha med ledsagare under processen. För att tävla på nationell nivå ska utövaren klassificeras av idrottens nationella förbund. Denna processen ska vara så lik den internationella som möjligt. För att tävla på internationell nivå ska utövaren klassificeras av idrottens internationella förbund. Denna klassificeringen gäller framför den nationella. Klassificerarna jobbar i grupp på minst 2 personer. De avgör vilken klass som utövaren ska tävla i. De utbildas av det internationella idrottsförbundet och ska ha relevant yrkesbakgrund. De kan till exempel vara fysioterapeuter eller ögonläkare. Manipulering vid klassificering. Försök att manipulera sin klassificering med att överdriva sin funktionsnedsättning är fusk. Ett regelfusk kan straffas med upp till 4 års avstängning. En sammanslagning av resultat eller personliga rekord kan inte ensamt bevisa att utövaren har fuskat med sin funktionsnedsättning. Omklassificering. En utövare kan få ändrad klassning av många olika anledningar. Att man har bytt klass betyder inte att man har fuskat. En utövare kan omklassificeras många gånger under karriären. Ett internationellt idrottsförbund kan klassificera en utövare på nytt om de tror att utövaren är placerad i fel klass. Man kan också få klassificeras på nytt på grund av ändringar i idrottens klassificeringsregler. Sammanfattning. Klassificering är inte nyckeln till framgång inom parasport. Avgörande faktorer kan istället vara talang, träningsvilja och duktiga tränare. Många har vunnit guldmedaljer även om de varit en av dem med störst funktionsnedsättning i klassen.